Jag är skådespelerska. Där börjar man väl. Det blev snabbt i svängarna. Jag gick ner för att träffa min agent och sen fick jag veta att vi har två möten med två olika producers. Så hem, byta om. Nu är jag på väg till casting. Jag reser runt, jag far runt. Det är här allt händer. Festival du kan. Jag ska hem och plugga 5 manus till imorgon. Alicia Agnesson, 21 år gammal, bor i London. Försöker jobba som skådis och spelar just nu in tv-serien Vikings. I'm just gonna change into my tops and then we'll start. Okay, how many have you got with you? Two. Perfect. Okay. We'll do a variation of different styles. Yeah. Like that. Let's do it. Okay. Awesome.